Okej, god morgon allihopa och välkommen till en ny vlogg. Idag är det måndag 12 oktober och klockan är 9:59. Ja, men så att idag så hade jag tänkt vlogga. Och nu just så har jag höstlov. Men ja, så det är då idag jag får gå ut ur karantän. Så att det är riktigt, riktigt nice. Men ja, så att idag så ska jag få till Jona. Så riktigt, riktigt nice. Men ja, så att idag så ska jag göra lite saker så jag tänkte helt enkelt att ni ska få hänga med. Men nu så ska jag bara chilla lite i sängen och sen så ska jag få ner och käka frukost. Det är kallt. Oj, oj, oj. Så det här är då första dagen jag är ut. Alltså jag har inte kört bil på 2 veckor nu. Alltså vad sker? Oh my god, klockan är 11:10. Liksom nu en timme ska börja. Om det ska vara vanlig vecka. Jo. Men vi har då hela veckan. Det är shit nice. Men ja, okej, okay, men så att nu är jag då på väg och ska städa vid pulsen. För jag har inte gjort det tidigare den här veckan. Igår så var det planerat att jag skulle göra det. Men det blev inte av. Jag redigerade 2 videos istället. Så det tog nästan hela dagen. Så att, ja. Men jag kom på att jag kan göra det nu idag. Nu på morgon. Så klockan är då 11:10 som sagt. Och så shit, vilket shit väder. Yeah, yeah, yeah.
Okej, så där, nu har jag då städat klart och klockan är 1:15. Och ja, så jag hade lite problem med det här att föra skräpet eftersom att containern där vid pulsen så blev uppbränd. Och nu så bygger de en, eller har de, alltså de bygger ju skolan, Visual skola, så att alltså hela här skräp istället är liksom inom ett byggområde som man får som inte går dit. Så alltså, jag åker runt nu i solo och försöker hitta ställen jag ska få till, och till slut blev att jag får och kasta vid dagis eftersom att jag jobbar ju ändå då för liksom kommunen, så att jag kan ju ändå göra det någonstans där, och liksom jag kan ju inte ta det hem för att inte det är direkt så att vi har utrymme för roskisar, alltså det är som inte vår skit, så vi behöver inte ha det, så att alltså det är egentligen inget problem att vi lägger det där vid dagiset. Jo, så nu är jag då hemma och jag ska nu gå i duschen eftersom att alltså man blir, känner sig alltid riktigt nästig när man kommer därifrån. Så att ja, jag ska helt enkelt gå i duschen. Okej, så där, nu är klockan 14:10 eller 11. Och jag har då varit i duschen och sådär. Och sen så har jag bytt om då, så att det här blir dagens outfit. Alltså det är väldigt basic och sådär. Alltså jag vill bara ha några myskläder, för jag ska ändå hem imorgon. För han får, alltså Jonas får och jobbar sen igen. Så att då får jag dit igen på torsdag. Ja, men jag vill ha dit nu i alla fall, för jag orkar inte vänta till torsdagen liksom. Så att ja, men så jag har en sån här riktigt stor mysig tröja från Gina Tricot. Och sen så är den lite längre, men jag har den ny som så här instoppad under BH:n. Så att liksom de här byxorna syns och man får lite mer så här former. Men ja, så sen så har jag ett par byxor från Levi's. Ja. Så det är typ sån här mom jeans då. För det går ju som lite ut där och så är det ändå som korta. Eller det är som raka då, så att säga. Men det är alltså som så här nippa-nappa. Så att, men ni ser att det är som här vid my waist. Så är den som perfekt. Den är riktigt som sådär. Ja, okej. Skitsamma. Men ja, så att det här ska jag ha på mig. Och sen så ska jag bara ha på mig den här svarta jackan som jag hade på mig tidigare. Och sen så har jag bara såna här smycken, men som inte syns, men Gent-klocka, ett Snöf Sweden-halsband. Sådär ser det ut. Och sen så har jag Thomas Saborman och en sån här grej. Ja, ja, och pärlörhängen. Och ännu ett guldviva halsband. Så ja. Men nu så ska jag egentligen borde gå ner och äta någonting. Men jag är inte så hungrig. Och jag tänker att jag kan äta efter typ jag sminkar mig. Så att nu så tänker jag helt enkelt sminka mig. Och sen så ska jag börja packa. Men alltså det är inte alls så mycket jag ska ha med mig. Liksom jag ska vara bara där tills imorgon. Men jag har med mig ett par mjukisbyxor nu just. Och p-piller. Men jag ska nu bara ta med mig typ duschsaker ifall jag skulle duscha där. Ja, alltså det är inte alls så mycket jag ska ha med, men jag tar ändå med den där väskan för jag har ändå ingen annan som passar bättre. Annars har jag liksom det här och det här, så ryms jag nog inte riktigt i. Men ja, så nu så ska jag bara helt enkelt ta och sminka mig och så ska jag se på Wahlgrens värld samtidigt. Alltså jag började se på Wahlgrens värld igår. Alltså jag vet, jag är sista, eller alltså jag kollar lite för, men jag har inte varit som så. Alltså jag typ gillar mest att se när det är Bianca. Men så att sen så kollar jag typ hennes YouTube-kanal, men alltså hon är ju roligare i Wahlgrens värld. Men ja, jag ska i alla fall kolla ett till avsnitt för jag som inte kollar något mycket, så jag kan inte direkt dra någon slutsats nu just. Men så att det ska jag kolla nu. Something's dark.
Okej, så där, nu är klockan 3:30 och jag har just lagat pizza som jag ska äta. Men jo, och nu håller jag på och uppdaterar telefonen här så att jag har datorn jag ska se på. Så jag hoppas att jag kan se på vårdgränsvärd där också. Men jag får se om det funkar, annars ser jag bara Netflix. Men jo, så jag hade ju tänkt att få tillbaka ett paket till Boohoo, men frakten blir att kosta 21,90. Liksom det är det minsta paketet. Så att jag, alltså det är verkligen inte värt, för att jackan kostar liksom 30 euro. Så jag går ju som ändå 21,90 på minus. Ja, så det var verkligen inte nice. Så att jag ska försöka sälja den annars då. Som tur är ju som lappen på, så att det visar ju bara så att jag aldrig har använt den och sådär. Men jo, så jag var lite surt. Så att ja, men nu behöver jag i alla fall inte få till gamla basa. Vilket är jättebra. Då behöver jag bara far via stan till Sundom. Ska jag hämta ut för ett paket. Och sen så ska jag typ... Vad är det för något? Jag vet inte, just vid vattnet. Förr var det Siva där. Men så där så ska jag hämta ett paket från... Eller hämta ut ett paket som pappa ska ha. Så det är bra. Nu behöver jag inte få till gamla basa i alla fall. Men jo... Så att nu så ska jag helt enkelt bursäk. Men det här kommer typ ta 100 år. Så, och sen så ska jag dricka Freeway Mums. Den här gruppen har tappat vad fan humor är för någonting i den här resan. Om jag var seriös. Hej! Okej, här ser ni då outfiten. Inte så det är jättebra, men tog de här vita skorna. Och så det. Ska jag ge en mat? Ja, det är det jag vill ha att säga. Okej. Okay. Ja. Okej, okay, så där, nu har jag lagat en sån här mössa här i hopp om att det inte ska låta så mycket. I hope it will do good. Men jo, nu är klockan då 16:10. Ja, så att jag ska iväg nu då och hämta två paket. Det blev ju inte denna nu då i gamla Vasa, men det är bara lika bra. Så att nu blir det först Sundombutiken. Och jag tror det. Alltså jag har faktiskt inte använt ett par sån här, eller en mask innan, för jag har ju bara varit i karantän hela tiden. Så ja. Men så den här så ska jag ha i bilen då. Tänker liksom här. För det är ju bra, för att man behöver ju mask överallt. Tänk nästan glömde, men I didn't do that. Men ja, så let's helt enkelt köra. Hoppeligen gör också den här mössan så att liksom kameran hålls bättre på plats lite. I alla fall. So that's very nice. Alltså vitsig, jag tänkte gå in utan en sån här. Alltså redan har jag glömt det. Alltså va? Se på det här. Det här var ju skitbra. Något. Men jag har sett något sånt där att man kan göra så här. Ska se nu om det funkar. Man som knyter det här. Och så typ att man lägger in det här inåt istället. Okej, det här kommer inte gå bra. Vad fan? Hej. Alltså vad fan? Alltså det här var ju fan snyggast jag sett. Men typ, jag gör lite så här. Okej, så där. Nu ska jag då in. Men vad fan, nu får ju det här upp igen. Ja, nu så ska jag då in. Okej, så där. Alltså gud, jag passar verkligen inte i mask. Alltså det här ser så konstigt ut. Vi ska behöva... Okej, skitsamma. Här är då paketet. Jag har inte tagit av den, för jag ska komma in nu igen då.
Så jag har tagit med sax och tejp så jag kan bara paketera in den nu igen. Wow. Okej, det här skulle definitivt ha varit för stora för mig. Okej, ni kanske inte ser vad det är. Eller? Jag vet inte, men jag hittade i alla fall ett par billigare så att skitsamma. Alltså det här med att jag har smink och sån här munskydd, alltså det kommer inte gå. Alltså liksom vi kommer ju, eller vi skulle ha haft ifall inte vi gick i, eller i sån där på distansstudie, så skulle vi ha börjat ha sån här masker. Men alltså usch, det blir ju som så fuktigt här innanför. Alltså usch, nä, det här gillar jag inte. Alltså det går väl säkert bättre utan smink, men det är fortfarande, alltså det kommer ju bli jätte så här. Det är som när man har en sån här runt nacken när man åker typ slalom och sånt. Alltså det är alltid jättejobbigt att det blir så fuktigt i det. Jag ska bara säkra mig och kolla på nätet så att jag har gjort exakt allting nu. För jag vill ju inte direkt skicka tillbaks och sen inte få pengarna tillbaks. Eller för att de inte tror att jag har skickat tillbaks när jag har gjort det. Nej, men det här borde vara allt, så att nu så ska jag bara gå in och för henne. Okej, nu är jag tillbaka här med paketet. Nej, men det var något sånt konstigt med Zalando att jag kunde hämta det här vid K-market. Jag vet inte vad det är för postgrej här, men ja, men man kan inte som lämna tillbaks det här utan man måste till Postnord. Men ja, och närmast det var där vi far oss, men som tur så ska jag ändå dit så att, och hämta pappas paket därifrån, så att det är ju bra. Alltså, gud, det regnar så himla mycket så att mitt hår blir riktigt fucka nu. Men alltså, ser ni, mina lockar börjar liksom komma fram nu. Alltså jag funderar på om jag på riktigt har typ riktigt naturligt lockigt hår, men att det, eftersom man nu när det är så slitet så kommer det liksom inte fram lika mycket som det gjorde förr. Men så jag ska någon gång testa sån där grej när man torkar håret så som man gör med naturliga lockar, så att det ska liksom se bra ut. Ja. Men jag kanske gör det i någon video för att liksom se och sådär. Men ja, nu så ska jag i alla fall till K-market ovanför Faros. Men Jon har faktiskt slutat redan. Så att det har ju, gud, jag ser inte ifall någon kommer till där. Jo, men han har i alla fall slutat nu. Och klockan är liksom 16:42. Gud, det här tog jättemycket längre än vad jag trodde. Ja, så att jag kommer ju komma dit runt 6-tiden ändå, men nu, ja, så är det nu bara. Jag hade ingen aning om att han skulle komma tidigare eller slut tidigare. Som att han skulle egentligen slut klockan 6. Så ja, men jag har på den här masken nu bara för att jag orkar inte, eller jag vill inte slösa två stycken. Det är ju bara jätteonödigt för miljön liksom. Okej, så där, nu är jag back again och nu kan jag ta av den här. Ja, men alltså ni ska se vad jag måste hämta ut till pappa. Alltså han är någon typ där i posten så skrattar jag lite. Nej, men alltså först jag fick inlägga här det på, eller här det Zalando-paketet fick jag inlämna, skitbra. Och det här är vad jag ska hämta till pappa. Alltså jag tror inte ni ser hur stor det är. Alltså det är såna här stora kablar. Och alltså det där väger nog säkert, alltså, eller det väger nog säkert närmare typ 10 kilo eller något. Nej, men farsan ska typ göra en sån här laddningsstation vid oss till elbilen. Jag vet inte riktigt om man ska ha någon snabbladdning, jag vet inte, någon station i alla fall. Så det är som sådana laddningsstationer som det finns
liksom runt i stan och sådär. Så ska vi ha nu, oj just det, det är en bil här. Ska vi nu la liksom bakom, eller lägga på vår gård. Så att det blir någonting. Säkert skitbra, pappa håller på och meckar som vanligt. Ja, men nu är faktiskt klockan 5. Så den har hunnit bli faktiskt... Ja, men så den har hunnit bli väldigt mycket nu. Alltså det tog en timme med bara det här paketslagelse. Men så är det ibland. Ja, men så nu är det bara raka vägen mot Jakobstad. Vilka är skitnice. Nej, inte vet jag nu om jag har direkt något mer att säga. Nu ska jag bara chilla. Antingen hör på musik eller hör på Sweet But Psycho-podden som vanligt. Alltså, det är nog det som gäller när man är ute och kör. Alltså, lång sträcka liksom. Nu kommer jag ju köra i typ över en timme då. Alltså, varför i helvete har de lagat att man bara kan gå eller liksom köpa halva? Alltså, jag är ju... Och sen inte ens någon sån här trafikljus eller någonting. Utan det är liksom sådär, alla ska bara där köra. Alltså det är ju fan skitfarligt, hallå. Men folk verkar ju fått den här. Jag har ju inte fattat för jag har inte kört här på skitlänge. Men typ alla de som kom härifrån så har jag kört skitlångt i den sidan. Men ja. Jo, okej, så där nu är jag då i Jakobstad. Och klockan är nu just 6:02. Alltså det var skitkonstigt, det gick skitsnabbt. Och jag körde inte ens något som överdrivet liksom. Alltså jag körde inte ens något hårt. Så att jag vet inte riktigt vad som hände där. Men jag gissade att då det inte var så mycket så här tröga stockkörare. Alltså sådana som kör typ 60 på 100 väg. Så ja. Men jag tänker att jag ska avsluta den här vloggen nu för att ja, alltså jag kommer inte göra något speciellt idag. Alltså jag kommer ju bara vara med Jona och sådär. Så att ja, men jag hoppas att ni har gillat den här vloggen och får häng med nu när jag äntligen är ut ur karantän. Och äntligen, alltså det var skitkänt att ändå få köra. Men ja, nu så ska jag slutbabbla. Så hoppas ni gillar den här videon. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa.